välkomna till årets första riktiga hudvårdsvideor. Och vad är då inte bättre än att prata om förra årets bästa hudvård? Idag ska vi alltså prata om, alltså om jag sänker min lilla fläkt som inte vill samarbeta med mig. Idag ska vi alltså prata om den bästa hudvården som släpptes under 2023. Och jag varnar redan nu för att jag är ett knäpp i huvudet och glömmer saker. Och två, det är inte säkert att alla de här släpptes 2023. Jag har verkligen försökt med årsfavoriterna idag, för sminket ligger redan uppe. Att ta sånt som bara har släppts under året och inte bara sånt som jag har använt mycket senaste året. För att annars blir det så himla lätt att jag fortsätter prata om mina favoriter som ni har hört mig prata om 555 miljoner gånger. Så att jag tror att allt det här har släppts under 2023 eller precis brytet 2022-2023. Så att jag inte hann att testa det för 2022s variant liksom. Och jag är väldigt taggad, vi har massor av hudvård här ifrån massor utav mina favorit. Oh, no! Det gick bra. Inget har gått sönder än. Vänta dig bara. Massor utav fin hudvård ifrån massor utav mina grejer. Jag har också verkligen, jag plockade ihop väldigt mycket saker och sen tog jag bort typ 20 produkter och var typ så här. Ni vet ni vad, jag älskar de här produkterna, jag tycker att de är bra, men det är inte mina favoriter. Det här är liksom det bästa av det bästa av det bästa för min hud som jag har testat 2023. Det här är verkligen mina favoriter från 2023. Nu säger vi inte 2023 någon mer. Utan nu hoppar vi in. Och har ni inte prenumererat så tycker jag verkligen att ni ska göra det. Glöm inte bort att ni jättegärna får lämna en kommentar också. Det hjälper mig otroligt mycket om du lämnar en kommentar, trycker på tummen upp, då vet jag vad ni gillar, vad ni vill se mer utav. Och framförallt så ökar det engagemanget i mina kanaler, vilket gör att det här kan få fortsätta vara mitt heltidsjobb. Så glöm inte bort att jättegärna lämna en liten kommentar eller en tumme upp eller så om du har några tankar om det här lilla avsnittet. Och glöm inte bort att kika på sminkvarianten heller, för den finns redan uppe, alltså det bästa sminket ifrån 2023. Och jag är ju då inte utbildad inom hudvård, utan det är ett personligt intresse och man lär sig också väldigt mycket om huden och sådär som makeupartist. Men återigen, det här är mina favoriter, nu börjar vi. Let's go! Okej, det första då är faktiskt en hel serie och jag gillar allting ifrån den här serien. Den har en sak till och det är det enda som jag inte har använt, ni vet, flera produkter ifrån. Paula's Choice är ett av mina favoritmärken, punkt. Det finns tre stycken märken, alla märken är representerade i den här videon, som jag använder överdrivet mest, eller vad man ska säga. Paula's Choice är ett utav dem. De gjorde om hela sin KAM-serie under 2023. Jag minns inte riktigt när det var, kanske i somras, kanske i våras, I don't even know. Det jag kommer ihåg är att det är sen vi flyttade till huset, och vi flyttade till huset i typ mars-april. Så det är i alla fall i år, check check, jag fuskar inte på första steget. Som jag gjorde på sminkvarianten, jag direkt bara fuskelig fusk. Och om ni undrar vad jag har på ansiktet idag, så är det full face med House Labs, alltså Lady Gagas märke. Den videon kommer komma här framöver någonting om ni är taggade. Hur som helst, KAM-serien har varit en serie från Paula's Choice tidigare. Och när KAM-serien fanns tidigare så tyckte jag att den var okej och den var bra. Men sen de gjorde om dem är de sjukt bra. Det finns också en tillhörande kräm och den krämen är mer av en gelkräm. Jag har tyckt om den typ i somras och så, men det har inte blivit en favorit. Den är jättebra, men det är inte den är inte optimal för min väldigt torra hud. Serumet, tonen och rengöringen dock är 100% för min hud. Serumet är ett kräm. Jag kan inte swatcha allting i det här, men jag börjar att förstöra för mig själv direkt. Är ett, som ni ser, ganska rinnigt men ändå rikt serum. Lämnar huden lite kladdig, fantastiskt skön både kvällstid och under makeup. Lämnar lite av en hinna, en ganska kladdig sådan. Försvinner direkt när den har sjunkit in i huden, men direkt vid applikation så kan den upplevas lite klibbig och klubbig. Den här har ceramider, beta-glukan, den återfuktar, den reparerar huden, den lugnar huden. Perfekt för alla som har rodnad, irritationer, ofta mycket torre, fläckar och sånt. Perfektion till serum. Och jag skulle säga att tonen är i precis i samma anda. Alla de sakerna som det här ansiktsvattnet eller serumet gör, gör också ansiktsvattnet. Det är också en väldigt väldigt tjock och rik toner, vilket är härligt. Vill man ha någonting som verkligen ger mycket
Vad ska man säga, tillbaka till huden, typ reparera den, lugna den och så, så är det här ett sjukt bra alternativ. Den har, alltså den har så mycket svåra ord i de här, så jag tänker inte ens försöka det. Men, alltså glycerin och pantenol och sånt är väldigt högt upp, vilket är väldigt återfuktande, och den här är väldigt lugn och härlig. De här två i kombination är riktigt, riktigt trevlig, kan jag säga. Och den sista produkten då, som jag älskar ifrån den här, som jag inte bara tycker om, är Ultra Gentle Cleanser. Det jag vill säga dock är att det här är en, allting är bra med den här. Det är en gel, jag tänker inte ta ut den här, men vad äcklig min flaska var, I'm so sorry. Jag torkade av de flesta av produkterna, men jag glömde väl den här då. Jag hämtade den upp i mitt badrumsskåp, men det här är alltså en cleanser, tar bort smink och så, men jag föredrar att använda en oljerengöring under. Och det här är helt enkelt en skinbarriärs uppbyggande rengöring som inte stör hudbarriären, torkar inte ut huden, tar bort smink. Speciellt om du inte har så mycket smink, så tycker jag absolut att den gör ett fint jobb. Kanske inte när jag har som allra mest smink, men annars liksom superfin som andra stegsrengöring. Kan ta lite tid att skölja bort. Det är inte världens snabbaste cleanser, men otroligt trevlig. Och har du en skadad hudbarriär, då behöver man i regel, tycker jag, en, om med skadad hudbarriär menar jag torr, flikig, eksem, rodnad och så, då behöver man någonting som är så här lite fetare även i rengöringssteget, så att du inte torkar ut huden. Men Calm-serien från Paula's Choice är en av mina mest använda serier under hela 2023, och kommer fortsätta att använda dem mycket, skulle jag säga. När vi ändå pratar favoritmärken, så har mitt favoritmärke Dr. Circle, som är, det är ett K-beauty-märke jag använder extremt mycket, älskar. Det är som sagt Paula's Choice, det är Dr. Circle och det är Mantle som är mina topp tre som jag använder allra mest av. Alltså de finns alltid i min rutin. Sen älskar jag jättemycket enstaka hudvårdsprodukter och så får märken, men de är liksom mina OGs. Och de har inte släppt jättemycket nyheter i år som är till just huden. Jag har en hel del nya hårfavoriter ifrån dem, till exempel hår, skalpen och så, men inte så mycket, utan jag har fortsatt använda mina favoritprodukter från Dr. Circle. Men en serie, och jag tog faktiskt fram en ny, för att jag har inte, min tog slut för några, kanske en månad sedan, och så har jag inte öppnat en ny. Men jag har en ny här, därför den inte ser använd ut, men jag har som sagt använt den här hela året. Och det här är Vegan Active Berry First Essence. Och det här är då deras senaste essence, de flesta av er känner nog igen Kombucha Tea Essence. Och det är ju då typ Dr. Circle så här produkt som alla älskar och alla. Det är en väldigt fet och flötig toner som är rik, vilket jag, eller essence som jag älskar väldigt mycket. Den här essensen är för det första, som ni kanske ser, oj oj, plingeliplong. Nu kommer ni snart också att höra plingeliplonget en gång till, och det är påminnelsen om en minut. I'm sorry, men jag kan inte gå och stänga av den nu. Men det här är då, som ni ser också i konsistensen, en väldigt väldigt tjock toner också, men den har en mer vattnig konsistens på huden och inte alls lika fet. Väldigt djupt återfuktande, superhärlig om du upplever att feta produkter inte är din grej, men du fortfarande vill ha rika produkter. Det finns liksom normala produkter, rika produkter, feta produkter, tycker jag, när sådana produkter som jag använder då. Och den här är liksom rik men inte fet, lämnar ingen flötig hinna och så vidare. Otroligt trevlig. Ger jättemycket lyst, jag bara spottar och håller på. Otroligt härlig konsistens, ger jättefin lyster, återfuktar, superfint. Och sen så tänker jag, jag tror inte att jag har någonting mer från Dr. Circle i årsfavoriterna faktiskt. Men jag tänker att vi drar favoriterna då ifrån Mantle. Så har vi mina tre mest använda huvudvårdsmärken, och då menar jag inte bara sista året, utan sista 5 åren i mitt liv, så har det här liksom varit mina stående liksom favoritmärken. I hela rutinen pratar vi, inte bara enstaka produkter som sagt här och var. Och det är ju då Mantle. Och två favoriter, de har släppt ganska mycket år. De har gjort om sina ögonkrämer, de har släppt Shroom Essensen, som så här nära fick vara med i årsfavoriterna. Men nej, den fick inte det, för att jag känner att jag har andra essenser här i som jag använder mer och har använt mer under 2023. Men de har släppt ögonkrämerna, essenser, de har släppt massor av mer grejer. Men de här två sticker ut, och ju mer jag tänker på det nu, så tror jag att Rebound Serumet släpptes precis i slutet av 2022. Men det är under 2023, jag tycker ändå att det får räknas, för att jag hade inte hunnit ta med den i 2022 favoriterna. Det här är ett serum som har stamceller i sig och peptider. Och det här är ett serum som är så tunt, ser ni. Till skillnad ifrån Paula's Choice serumet, så känns den här typ mer som
vatten på huden. Den har fortfarande en serumkonsistens, men den är betydligt, betydligt, gud vad återfuktande händerna kommer vara sen. Betydligt, betydligt mer rinnigt serum. Och det här har liksom varit en av mina, alltså jag har haft den här i mitt barnhuskupp exakt hela 2023. Varje dag. Jag har beställt den innan den har tagit slut. Jag älskar den här. CBD givetvis som Mantle har. Stamceller, peptider, hyaluronic acid. Återfuktande, lystergivande, men framförallt så bygger det upp och stärker huden. Vilket min hud alltid behöver. Älskar dessa. Och den andra produkten som jag... ni inte har sett så mycket höst, för det här är verkligen en vår- och sommarprodukt för mig. Och till exempel nu när jag ska på semester här snart så är det stor chans att jag kommer ta med den här. Ah, tyvärr lite problem med att den är glas när jag reser tycker jag. Men det här är en typ av produkt som jag älskar vid sådana tillfällen. För att det här är en renodlad gel. Oj vad min såg lite trashy ut. I'm sorry about that. Jag är lite trashy. Oj då. Oj oj. Oh no no. Holy moly. Let's see if I can open you. Oj, oj, oj. Den här är så klibbig. Oj, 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 vad klibbig. Ja, ska vi prata om så länge medan jag öppnar den här. Annars kan jag höra vädret. Här är kallt som fan. Jag gick ner och låste in mig här. Det här är i alla fall Jelly Jelly. Det här är alltså The Face Jelly. Och det här är deras mest återfuktande kräm. Och den har CBD givetvis, hyaluronic acid, centella peptider och klorofyll. Nu slog jag i min fot som gjorde jätteont. Det går bra nu. Det här är i alla fall en superhärlig gelkonsistens. Alltså den är så weird konsistens. Jag brukar inte gilla den här typen av krämer överhuvudtaget, men ni vet ju hur mycket jag älskar Mantle. Och I can't stress enough. Låt mig återfukta mina händer lite mer. Man blir inte grön på huden vill jag säga. Jag kan inte stressa nog hur mycket jag tycker om Mantle. Alltså jag vet att det är ett jättedyrt hudvårdsmärke och jag har mer budgetprodukter i den här korgen vill jag säga än vad jag har dyra produkter. Jag har bara råkat bryta, eller jag har bara råkat dra av de dyra produkterna här. Så att jag är absolut ingen snobb när det kommer till hudvård, men jag vet att Mantle är jättedyrt, men jag tycker att det är värt det, speciellt när de har väldigt mycket bra kampanjer hela tiden, ni vet. Så älskar denna, otroligt fin under makeup. Otroligt återfuktande och härlig på somrarna. Lyster återfuktande utan att vara fet och oljig. Fantastisk under smink, fantastisk under alla solskydd som jag har testat den med. Och verkligen en otippad favorit från mig, för att jag förväntade mig inte, för även under de mest varma sommardagarna så använder jag ganska feta produkter. Eftersom jag är så himla torr så behöver jag fukt och fett i kombination. Men den här bomben tillsammans med typ Rebound eller så, du vet, det är en jävla dröm. I can't stress enough, vilken dröm alltså. Sen tycker jag att vi drar vidare till en sån, ingen kommer bli chockad över den här. Det här är årets bästa cleanser, punkt slut. Det här är Cetaphil's Hydrating Foaming Cleanser. Och den här släpptes precis i början av året och jag vet inte, jag har haft den här i mitt badrumsskåp sedan dess. Jag har pratat om den så många gånger, kostat typ 130 spänn. Och den är stor, alltså det är 236 ml den här. Och om jag tar till exempel en sån här cleanser då ifrån Polas, den är 198. Så större än typ en klassisk cleanser. Har jag en cleanser till här någonstans eller jag är, men den har, jag vill bara veta hur mycket den har, 125 ml. Det tror jag är typ mer standard cleanser ska jag säga. Så den här är otroligt dryg, otroligt bra. Så prisvärd. Inte supersexy flaska, absolut inte. Men den här passar alla åldrar. Från och med när ungarna frågar första gången: mamma, jag vill köpa hudvård. Med 8 år, ni vet. Och ska gå in och trashas testes på Sephora. Ni som vet, ni vet. Det här är något som kommer funka för alla. Otroligt snäll i ögonen, otroligt snäll på känslig hud, eksem. När jag har eksem på andra ställen på kroppen. Nu väldigt nyligen har jag haft utblossat i min armhåla. Alltså inte riktigt liksom pitten, utan typ här i typ väcket mellan axeln och armen eller vad man säger. Och då har den här funkat jättebra, för att mina vanliga kroppsrengöringar har inte funkat. Det har stuckit och irriterat och så. Och den här har räddat mig och trollat bort det där helt. Säkert i kombination med att jag har smörjt och så med icke-parfumerade produkter och så. Men Cetaphil's produkter generellt är väldigt bra, men den här hydrating cleansen är nummer 1 på hudvårdslistan på hela året tror jag. Den är så sjukt, sjukt bra. Måste jag säga. Jag tycker vi drar av en, det är mycket rengöringar i år och det är nice. Jag har också varit på ett quest att testa mycket budgetrengöringar. För att det är någonting som ni har frågat väldigt mycket om. Ah, jag vill inte lägga 500 spänn på rengöringar. Helt förståeligt, så jag har verkligen varit på en jakt större delen av året. Jag hade en serie lite på Instagram och så. Ingen hemlighet, jag har jobbat med Nivea under hela hösten.
Jag kommer också, om allt går som det ska, fortsätta jobba med Nivea under hela 2024. Det gör mig otroligt glad för att jag älskar Nivea. Jag har pratat om det förut, jag kommer prata om det igen. Och jag älskar ju som sagt Nivea supermycket. Alltså det är en av de bästa så här billiga märkena tycker jag. Om inte det bästa faktiskt, inte ens en av de bästa. Och de gjorde om sitt micellärvatten i år. Och jag fick den här, vet jag höll ett event tillsammans med Nivea under hösten med massa influencer precis efter att jag hade ramlat och gjort illa mitt ben och det ju. Det var för övrigt så himla roligt. Och då liksom det eventet var för det här micellärvattnet och jag hade testat den i flera månader innan. Och jag är inget micellär superfan, alltså jag gillar micellärvatten, jag tycker att det funkar väldigt bra. När jag jobbade som makeupartist var det ett absolut givet för att du vet, snabbt sminka av och på modeller, fixa, byta ögonsminket, fixa till läppar, du vet, typ alla sådana saker. Så jag har använt micellärvatten väldigt mycket, men jag har upplevt att att jag irriterar min egen hud om jag använder micellärvatten under en väldigt lång period. Med Niveas soothing micellärvatten har jag inte haft det problemet överhuvudtaget, och då menar jag nada, sipp, noll irritation. Ögon, det tar bort så här mycket smink, lite smink, inget smink, solskydd, allting. Och det här är liksom, nej men alltså jag kan inte förstå, alltså det är så bra. Och det är ingen parfym tillsatt och ingenting. Och som sagt, jag har jobbat med Nivea, jag förstår också att det ibland kan vara svårt att förstå att man kan få betalt när man gör reklamsamarbete med några av sina favoritmärken. Men alltså många av märkena i den här lådan är märken som jag har jobbat med och förhoppningsvis kommer att fortsätta jobba med. Och jag skulle aldrig ta upp någonting i de här videorna som inte jag genuint älskar och avgudar och använder regelbundet. Och det här är en sån produkt som har liksom tagit mig med storm. I love this little motherfucker. Och jag hoppas verkligen att jag kommer fortsätta jobba med Nivea hela det här året, för att I love that shit. Okej. Jag kan också säga det att jag har använt väldigt mycket andra Nivea, men de har inte släppt så jättemycket nytt i år, utan jag har använt liksom de favoriterna som jag har använt i många, många år. Okej, okay, nu tar vi något lite dyrare en sväng. Två stycken produkter ifrån Cosrx, faktiskt tre stycken produkter, fyra stycken, oj! Cosrx har fyra produkter i år, men jag börjar med de här. Det var väldigt otippat, för Cosrx har inte varit ett av mina favorit koreanska beauty. Men de har verkligen, skitsamma, alla fyra är ju såklart nya då eftersom det är 2023. Men de har släppt två stycken nya produkter i den här Snail-serien. Jag vet att det här med Snail-grejen inte är för er. Har jag inte ens tagit bort lappen på den nya flaskan eller? Jag har... jag vill bara säga att jag öppnade en ny. Jag hade inte tagit slut på min första. Nej! Nej, det var den riktiga lappen. Varför ska man kunna ta bort den här då? Do not. Är det kanske för recycling purposes? Oj då. Hur som helst, jag sätter den där. Jag sätter en tejp i där sen. Okej, okay, Lord have mercy hörni. Jag orkar inte med mig själv. Det här är en relativt ny produkt, de släppte den. Jag fick den lite tidigare ifrån Glow ID än när den släpptes för människor i butik. Men jag har använt den här så, och jag hade liksom typ som tagit slut på halva. Och sen var det en av mina kompisar som bara, Magisen snälla, kan jag få den? Och jag bara, okej då. För jag ville inte ge ifrån mig, jag hade bara en flaska traditionella, ni vet, snigelslämmet kvar hemma, och jag ville inte ge bort den. Så då fick hon den, och sen så väntade jag lite och beställde en ny. Så att det här är inte så länge sedan jag öppnade den här, därför ser det inte ut som att jag använt den så himla mycket. Men det här är alltså Advanced Snail Radiance Dual Essence. Och som ni ser då så är det, ni vet, det traditionella snigelslämmet på ena sidan utav de här. Ni ser att det är två stycken veils, och på den andra sidan så är det en niacinamidkomplex. Så det här är helt enkelt en niacinamid och snigelsläm kombo. Dödligt bra. Jag har typ slutat använda, nej det har jag inte, snigelslämmet, för den är så jävla bra. Jag kan också säga det att de har bytt förpackningarna på det vanliga, ni vet, krämen i snigelslämmet. Så jag hade fan kunnat ta med den också i den här videon. No! Men den är så jävla bra, sjukt trevligt. Alltså så bra, jag älskar den här så mycket. Och samma sak här då, så har de släppt en Advanced Snail Peptide Eye Cream. Ett, den här, det enda anledningen till varför det här inte kan bli en potentiell vinnare någonsin på ögonkräm är att den här är inte fin under allt smink. Den är fin under smink generellt, men inte under allt smink. Ibland kan vara så här, varför är min concealer inte så fin? Då är det tyvärr på grund av den här. Så jag använder den här framförallt på kvällstid, eller om jag inte ska ha någon smink. Men den blir ursäktad och den får vara med i min årsfavorit ändå, för att alltså den är så härlig. För det första då så har den lite av den här, ni vet, slimiga snigelsläm, chopa chopa
i sig. Men alltså den här är så bra, hörni. Den är så vansinnigt bra. Och Cosrx har verkligen nailat det här med Snail Mucin, alltså Mucin, Mucin, I don't know man. Men det är fucking amazeballs. Så älskar dem. Vi fortsätter med Cosrx tänker jag. Fast jag inte tänkte på att det var så mycket från Cosrx. Jag använder väldigt sällan nu för tiden ett renodlat hyaluronic acid serum. Alltså ett hyaluronic acid är en sockermolekyl som binder vatten i huden. Och det är väldigt, väldigt sällan som jag använder liksom ett renodlat hyaluronic acid serum. Men ett som verkligen har tagit min my breath away, vad säger man, är då alltså hyaluronic acid 3. Och med det sagt så vill jag säga, i den här så är det då, den heter bara the hyaluronic acid serum liksom, men den heter aminos acids och ceramider i den här. Och det förstår jag, för det första så har den här fantastisk klibbiga, klabbiga konsistensen. Vill ni ha en bra hudvårdsprodukt som är fin under makeup, då har vi här, nu ska ni få se. Jag tar upp nästan ett helt ett rör för att ni ska få en bild av den här, men alltså den här är så klibbig. Alltså den här är så, okej, jag tog lite mycket nu till och med, men den här är så klibbig, och klibbig är ett snällt ord för vad den är. Den här är så kladdig, nu tar jag lite på benet här, så återfukta lite där också. Alltså jag kan inte beskriva med ord, det här är typ en av de klibbigaste, klabbigaste, den känns typ som Milk Makeup Hydra Grip liksom. Och den är så sjukt klibbig, jag har använt den som en, alltså jag har använt den som serum och sen en kräm och sen låtit det sjunka in, solskyddet sjunka in, och sen när jag ska sminka mig så har jag lagt lite nytt sånt här serum för att få den här klibbig klabben för att sminket ska sitta på plats. Och den här gör så sjukt bra. Den har också, det står att det är highly concentrated 3% hyaluronic acid that hydrates, plumps, soothes och supports skin moisture barrier. Och det är väl ceramiden och de som jobbar med hudbarriären, men den här är så sjukt bra. Och det här är de enda två, nej vad ska jag har redan pratat om ett serum. Men jag har bara tre serum i år och jag har säkert testat betydligt fler än så. Älskar den. Och sista ifrån Cosrx ser ut så här, hörni. I can't stress enough hur mycket jag använder den här. Det här är Comfort Ceramidkrämen ifrån Cosrx. Och det är helt enkelt en oj, det är en otroligt fet kräm. Och nu kommer jag på att jag glömt en av mina favoritprodukter uppe i badrumsskåpet. Penis. Jag pratar om den direkt efter den här. Det här är, som ni ser, cream cheese. Alltså den här är så himla fet. Och varför undrar ni då, har jag kommit på det nu då? Jo, för att nästa produkt, den som jag har glömt där uppe, det är den är väldigt lik den här, men mycket dyrare. Det här är en helt sjukelig, fin, trevlig, fantastisk ceramidkräm. Stärker huden, återfuktar som fan, funkar skitbra som läppar, som du vet, bara dra över hela ansiktet när du är. Superfin runt ögonen, akta så att du inte får milias, men supertrevlig. Det enda som är negativt är att det är ganska mycket essential oils i den här. Vilket betyder att om du traditionellt brukar vara irriterad utav parfymer eller olja eller så, så är nog tyvärr chansen ganska stor att du kommer bli irriterad den här, för att den här doftar parfymfabrik även när du har applicerat dem på ansiktet. Jag har inte haft någon problem, det är aldrig ont i ögonen, aldrig ont på mina eksem om de är lite igång och sådär. Men kan vara värt att notera om du har mycket problem med den typen av produkt. Absolut en av de bästa ceramidprodukterna på hela marknaden. Och den andra produkten då, nu kommer jag be Natasha som hjälper mig att redigera att klippa in den här, för att jag orkar inte springa upp hela vägen för att hämta den. Men det är nämligen Dermalogicas nya Stabilize, eller nya och nya, men den släpptes 2023, Stabilizing Repair, blablabla, svårt. Det är en liten vit, den är typ lika stor som Cloud Water som ni snart ska få se. Och så är den pump som kommer ut då såhär. Åh, den är så bra! Till skillnad från ceramid, oh, gud nu lät det som att jag gör något helt annat. Men den här är så, den är väldigt väldigt lik ceramidkrämen i det att den är tjock och rik och så. Den har ingen parfym i sig, den är väldigt dyr, man behöver väldigt lite. Den är också ganska, den är väldigt fet och flötig, vilket är helt perfekt som en barriärkräm. Om ni bor i torra klimat, det är de här, ni bor i de kallaste, ni vet, områdena nu när det är så himla kallt och så, så är den här från Dermalogica något av det bästa jag har testat inom ämnet. Alltså barriärkrämer är inte att underskatta. Det är alltså krämer som verkligen ska skydda huden. Det är tanken att de ska ligga lite liksom på de yttre lagren i din hud för att skydda, så att inte man släpper ifrån sig all fukt och du vet och så. Och den från Dermalogica är så, tack Natasha för att du har klippt in den här. Du är så snäll. Vi kör väl Cloud bara för att vi tar Cloud bara för att jag visade dem förut.
Cloud, nej. Ja. Common Clouds är skönhetsredaktören och beautynörden och otroligt söta, trevliga damen Maria Ahlgrens egna sminkmärke, tänkte jag säga, det är det inte, hudvårdsmärke. De är mest kända från att ha släppt, ni vet, sådana här finplåster som ser ut som små moln, vilka är helt sjukt bra. De har inte släppts i år, så jag ska inte ta upp dem i det här, vilket är helt sinnessjukt bra. Men de har under året släppt två stycken. Jag diskuterade lite med Natasha innan vi började spela. Jag tror att Cloud Ocean släpptes första gången i år också, men jag är osäker på om det återigen var lite slutet av 2022. Men oavsett så får den vara med. Jag är helt säker på att Cloudwater har släppt i år. Cloudwater är Gentle Exfoliating BHA Toner. Det är en exfolierande produkt. Och den enda exfolierande produkten jag har i hela årets uppradda. Den enda aktiva produkten i form av exfolieringar, du vet, hela retinol, bla bla bla, hela den här grejen. Det här är alltså den enda exfolierande produkten jag har. Och den produkten som har släppts i år, som är de enda produkten som har liksom kunnat slåss med mina Holy Grail produkter. Ni vet att jag älskar Paula's Choice, bland annat BHA och så. Och den här är nästan lika bra. Gjord i Sverige, svenskt märke, kvinnoakt, otroligt bra i pris, trevlig, lätt att använda, fin förpackning, så jävla bra, finns äntligen i lager. De här var slut, de sålde nog slut mycket mycket snabbare än vad Maria och de tänkte på Common Clouds när den släpptes. Och det är ju för att vi allihopa började älska den här så mycket. En otroligt trevlig exfolieringsprodukt som det är väldigt svårt att göra fel med. Det går att göra fel med det, använd inte för ofta, använd inte för hårt. Klappa på områden, på rent ansikte, på områden där du har orenheter eller vill exfoliera. Inte runt ögonen, inte på läpparna, utan ja, det är så. Otroligt, otroligt trevlig. Går också jättebra ner här på halsen och så. Den andra produkten då är ju Common Wash. Och nej, förlåt, inte varje gång jag säger fel. Det är Common Clouds, det är Cloud Wash. Nu, sms. Jag är så populär, varför har ingen dödat ljudet på min dator? Cloud Washen är en traditionell. Jag har också tagit fram en ny till den här videon, för att min där uppe såg ut som att den hade varit i tre världskrig. Och alltså, ibland undrar jag varför vissa produkter ska behöva bli så himla misshandlade. Jag förstår inte. Men det här är i alla fall en helt otrolig gel-cleanser. Den kommer alltså ut som en vanlig tvål och löddrar upp fint. Utan att torka ut huden så är den djupt rengörande. Man känner sig verkligen så här squeaky clean. Centella niacinamid, ceramider. Så trevlig rengöring. Om du är typen som gillar den här, ni vet, gel, tvål, lödder, tvätta ansiktet, då är det här rengöringen för dig. För den är så sjukt, sjukt bra. Och Common Clouds har hittills bara släppt bra produkter. Deras mattifying cream som de också har släppt, alltså som är en dagkräm, är inte för mig. Det är samma sak där, det är en väldigt så här gelig moisturizer. Väldigt, väldigt lik den, ska jag säga, ifrån Calm-serien. De är jättetrevliga, den är också lite nermattande från Common Clouds. Men de är supertrevliga, balanserade, lätta, fina under smink och så. Men inte för min torra hud. Men de här är för allas små bubbelupplish hus, hud. Jag tror att jag kör in det nu. Jag tror inte att det är någon hemlighet att 2023 har varit åren där jag har blivit Indie Beauty frälst. Indie Beauty är märket som Therese Lindgren från början startade och har drivit. Hon har nyligen sålt det, men Indie Beauty fortsätter som ett tåg, och de har gjort ett helt fantastiskt bra jobb. Det finns fyra produkter som har stuckit ut det här året otroligt mycket, och då vill jag säga att Indie Beauty, wow vilken revansch, och wow vilken, vilket jävla jobb under ett år där man precis har tagit över företaget, förstår ni, från ledning, från start liksom. Det är som sagt fyra produkter som sticker ut mest. Jag börjar med de senaste släppen, och det här är då från deras Calming-serie. Väldigt lika de där från Paula's Choice, samtidigt som de är väldigt olika. Det är kul tycker jag att de är lite i samma färgskala, säkerligen helt oplanerat, för de släpptes liksom för nära varandra, det hade ingen kunnat, produktionsledet är liksom längre än så. Men jag tycker bara att det är roligt att vi alla är universellt överens om att den här färgen är lugnande liksom. Peace Out Calming Toner är en väldigt väldigt rik, mjölkig, inte fet men rik och mjölkig ansiktsvatten som passar torr kombination och känslig hud. Otroligt trevlig, speciellt så här års. Och de har fyra produkter i den här linjen. Jag tycker om hela linjen, wow. Men det här, alltså, det här är Recover Calm Remedy Balm Dry, Very Dry, Sensitive. Och det här är alltså en barriärstärkande kräm som ser ut så här. Alltså jag tror inte ni förstår hur fet den här är. Det är liksom, det är liksom vaselin på crack liksom. Alltså jag, det här pratar vi
Här pratar vi barriärstärkande gojseligojs. Den här är, oh, jag får ju smörja mina knän igen här nu då. Den här, jag är så återfuktad efter den här videon hörni. Den här balmkrämen är min favorit och det var så jag tänkte förr. Så har jag använt de här. Jag har kört ceramidkrämen som fortfarande är rik och he, är så. Och sen har jag kört Dermalogica-krämen som är ännu fetare uppe på det. Och så har jag gjort även med Indie Beauty, så att jag har använt en av deras andra krämer. Till exempel den andra som är i den här serien. Och sen har jag låtit den sjunka in lite grann. Och sen har jag lagt ytterligare ett lager utav den här. Och den kombinationen är dödlig. Man får fukten och lysten ifrån den vanliga krämen. Och fetheten och inlåsningen och barriärstärkandet med den fetare krämen. Sjukt trevlig serie som de har släppt. Men de två bästa produkterna som Indie Beauty har i sitt sortiment. Och som väldigt många tycker om lika mycket som mig. Och som jag inte har slutat använda. Jag har pratat om dem många, många gånger under 2023. Det är Superfood Hydrating Toner. Och det är deras SPF 30 Everyday Face Cream. Det här är ett solskydd. Om du vill använda den som ett solskydd tar du bara så mycket. Annars kan du använda den som en dagkräm. Otrolig under makeup. Alltså nu pratar vi otrolig under... Åh, jag kommer vara så mjuk här nu på mina ben. Otrolig under smink. Och det märks också att de verkligen har tagit fram den som det. För att jag kan inte stress it enough. Det finns så mycket bra hudvård där ute. Som är jättefin på egen hand. Som är jättefin på kvällarna och så. Men som inte är fin dagtid. Den här är otrolig under makeup. Och det här är ärligt talat en av de bästa ansiktsvatten som jag någonsin har testat. Punkt. Den här är så bra så jag kan inte ens... Den här är också liksom rätt... Det är givetvis vattnigt för det är ju en toner. Men den är liksom också så här härligt rik utan att vara dunderfet. Och ger... Åh, jag får så mycket. Jag vet inte ens vad jag ska förklara den här. Det här är verkligen... De här är också så billiga. Det är så mycket tankar nu. Men det blir så här så fort jag är passionerad över något. Du vet, I'm so excited. Och jag pratar snabbare än någonsin. Och ni, innan någon kommenterar det, jag är inte stressad. Jag pratar bara så här. Och när jag säger att jag pratar bara så där, då tar vi också lite koffein. Så vi... Kiwi Guava är min nya kick. Så vi verkligen speedar upp det här. Vi har ändå pratat över 30 minuter nu. Så ni börjar väl bli trötta på mig. Men alltså den här är bara... Den är så bra. Alltså den är så bra. Jag vet inte hur jag ska förklara det. Jag tror att ni har hört mig tjata om dem året ut. Ni blir inte av med mig. Och superfooden kan jag säga. Jag har tre produkter kvar. Alla tre är K-beauty. Jag börjar med, alltså jag har testat jättemycket solskydd. Det finns jättemycket bra solskydd där ute. Jag orkade inte, om jag ska vara helt ärlig, så fanns det ett givet svar. Förutom, alltså SPF:en från Indie Beauty är ju en SPF, men det är också en dagkräm. Men jag orkade inte kolla vilka solskydd det är som faktiskt har släppts i år och vilka det är. För jag testade jättemånga i våras. Även de som jag har gjort slut på, vilket är många, så har jag lagt dem i en stor hög så att jag skulle kunna göra en svarsvideo om det var någon som undrar någonting. Men det här är den som överdrivet har stuckit ut det mest i år. Och som jag också vet har släppts i alla fall i Sverige i år. Och det är Beauty of Joseon. Och den här har ni säkert sett hos exakt alla på hela fucking världen. Och det här är en så trevlig solskydd. Alltså jag kan inte... Den kommer ut vit, nu tog jag också mycket så att ni ska se. Oj, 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 jag kommer vara så smörjd. Jag kan inte, jag får dra upp lite här nu. För det första så är konsistensen, alltså den är så lätt. Det här är en true Korean SPF. Och ni ser, jag hade väldigt, väldigt mycket. Och det gick väldigt, väldigt fort så har den sjunkit in. Den har inget typ av white cast. Jag har testat på, alltså jag, i somras så var jag... Du vet, jag var på jakt alltså. Varenda kompis jag har som har en annan hudton än mig var jag så här: kom, fram med ansiktet. Det har både varit andra undertoner, andra etniciteter, alltså you name it. Jag har testat och jag kan säga med en väldigt, väldigt stark övertygelse att det här är en av de bästa SPF:erna på marknaden. Så lätt, inte ett dugg fet. Doftar solskydd men inget överdrivet. Bra förpackning, bra pris, you name it. Beauty of Joseon, got it. Jag är lite sugen på att testa mer från dem. Det är många som säger att det är mycket bra. Ifrån Bangerhead i sent i somras eller så, så fick jag deras stick ifrån Beauty Joseon utav Bangerhead. Jag har inte ännu testat det, men jag tror jag ska ta med det på min semester. Eftersom jag sällan sminkar mig på semestern, så är det nog bra. Oklart om den här släpptes 2023. Jag försökte hitta informationen. Första liksom svenska första liksom svenska typ blogginlägget och vad jag kan hitta är från 2023, så jag tänker dra en vild chansning att den här släpptes, oj, i 2023. Jag har använt ungefär halva och den här
har jag inte haft speciellt länge, kanske sedan i november. Jag var hos Glow ID, vi var och käkade lunch där jag och min mamager Matilda. Så att Matilda nu när hon jobbar hos mig har fått träffa tjejerna på Glow ID, ni vet hur mycket jag älskar dem. Och då fick jag den här med mig, de bara va? För jag sa det, shit alltså vad jag älskar All in One krämen. Den kunde också ha fått vara med i årets favorit förresten, sjukt bra, men det är den inte. Och jag bara shit, och de bara va, har du inte testat All in One essensen? Och då fick jag med den och sen har jag inte slutat använda den. Det här är en essens som är mer som ett serum i konsistensen. Nu ska jag smörja lite till. Mer som ett serum i konsistensen och den har också det här, ni vet. Det här är inget snigelsläm men den ser ut som det. Den här doftar också, ni vet, mer som typ, ni vet, en Nivea-kräm. Du vet det här verkligen, det luktar hudkräm, förstår ni vad jag menar? Det doftar liksom inte någon jävla bark eller någon jävla böna från någon jävla stepp liksom. Utan det doftar hudkräm. Och jag kan bara säga det nog att den här är så härlig. Den har goat milk extract, alltså mjölk... extrakt och probiotik som är väldigt lugnande, återfuktande. Och återigen, ni fattar ju vilket jävla tåg jag är på vid det här laget. Återfuktande, stärkande, tjushu. Och den här gör allt det. Peace, I'm out. Sista då. Otippad favorit. Också en Glow ID anekdot. Och det är ägaren från Glow ID la upp på sin privata Instagram. Vad heter det? Att hon hade hittat en ny favorit som hon inte förstod hur, det här är tidigt i år, som inte hon förstod och följare inte hade hittat. Och sen så sa jag det, ja vad fan är hon använder, jag kunde inte hitta den. Och sen så fattade inte jag att det var liksom såna här pre-soaked pads. Det här är alltså, nu är min, den här burken är strax slut. Men det här är alltså Det här läppstiftet för övrigt går ingenstans, det är fan helt sjukt. Kan fan hångla hjärnet liksom. Men det här är i alla fall pads som ni ser, de är strax slut i min. Och det här är alltså från märket I'm From, som också är ett K-beauty-märke, precis som jag sa innan så säljs det här på Glow ID. Jag tror inte det är någon chockad att mina favoriter är så mycket från Glow ID, för att alltså de har bara bra produkter, jag fattar ingenting. Men det här är alltså en pre-soaked facial pad, som man då bara tar upp en sån här och sveper då. Man kan också lägga den så här mot huden för att ge det typ som en sheetmaskig effekt, men det här är alltså en, alltså det är så konstigt, för ett tag så trodde jag att de här var så här super exfolierande, men nej, utan det här är inte typ som Neostratas eller du vet så här peeling pads, utan det här är återfuktande, lystgivande, stärkande produkter. Och de här är sjuka, så jag ser på, om jag skulle göra min hudvårdsrutin och så tar jag den på halva ansiktet, då skulle jag se när jag är färdig vilken jag har använt det på, för den är bara så jävla sinnessjuka, så jag kan inte beskriva med ord hur mycket jag tycker om den här. Och nu orkar ni inte höra på mitt prat någon mer, är vi överens? Bra! Jag vill bara säga det att hudvård är en stor hjärtefråga för mig, jag tycker det är så nice. Men kom ihåg, för helvete, att ni behöver inte ha 1000 steg. Det jag verkligen rekommenderar er är en rengöring av något slag. Kanske 2 rengöringar om ni använder väldigt mycket smink. Alltså en oljerengöring och en vanlig. Och ett solskydd. Det är de 2 sakerna som ni måste ha. Allt annat är optional, jag kan ju varmt rekommendera en återfuktande kräm eftersom vi bor i ett så kallt klimat, men allt annat är bara buzzwords, allt annat är bara brus. You do you, jag sätter inte själva i konken för att köpa hudvård. Med det sagt så sätter jag gärna mig själv i konken för att köpa hudvård, för det är mycket mer för mig än en återfuktad hud. Det är nöje, roligt, jag älskar att nörda och jag tycker att hudvård är så jävla kul. Och det är avslappnande med 10 steg på kvällen, tycker jag. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att titta på bästa sminket 2023. Bästa hudvården 2023 är här idag. Och glöm inte bort att kika på de andra videorna. Och missa inte den här videon som kommer här framöver, när jag sätter full face av House of Labs. Klicka på prenumerationsknappen så missar du inte. Hejdå!